säkert sedan 15 år tillbaka delar ut ett pris som heter Årets Center. Och det är inget politiskt pris, utan det är ett pris där vi lyfter någon person eller förening eller företag som har haft stor betydelse för vår kommun. Vad det gäller entreprenörskap eller omtanke eller på olika vis. Och i år så har då Västeråskretsen av Centerpartiet, som det heter, valt att ge den här utmärkelsen till Kungsbyns djurpark och familjen Ludvigsson som driver det företaget. Och motiveringen för detta är att Kungsbyn blandar stort och framgångsrikt entreprenörskap med social omtanke och är en utvecklingsmotor i sin bygd. De jobbar målmedvetet och nyskapande med att alla ska kunna se och uppleva djuren och kulturen, bland annat genom barnteater. Och det skapar arbetstillfällen på landsbygden, nu även med en grupp arbetstagare inom daglig verksamhet. Och här har vi då Henrik Ludvigsson som representant för Maria som är utomlands just nu, och dig själv som driver det här företaget. Ska du säga någonting också, Vicky? Nej, men det känns fantastiskt roligt, och Maria och Henrik har ju under flera år här drivit och utvecklat Kungsbyns djurpark till det det är idag, och det är ju inte slut där än. Ni hela tiden, varje år är det ju någonting nytt som händer. Och det är också så roligt att se också att Kungsbyns djurpark är verkligen en djurpark för alla, där alla kan ha möjlighet att ta del av deras verksamhet. Och det finns ett tänk som gör att det finns en tillgänglighet för alla typer av människor, oavsett funktionsvariationer. Och det tycker vi är väldigt roligt att få uppmärksamma. Nu vet jag att Maria är bortrest, men det här är naturligtvis lika mycket till henne. Men det är jätteroligt att ni ville ta emot priset. Stort tack. Och för att visa vår uppskattning då så överlämnar vi det här diplomet till Årets Center 2017. Och som vanligt en liten check som en uppmuntran till er verksamhet. Stort tack. Tack så mycket. Stort tack. Om jag bara får ta tillfället i akt så måste jag säga att det är väldigt hedrande att få en sån här. Vi har ju samordnat det här med domkyrkan, så de ringer vid prisutdelningen här. Jag kör ändå. Det är väldigt hedrande och motiverande för framtiden. Och det mesta handlar ju om framtiden. Och vi ser väldigt ljust på framtiden. Och får man en dag som denna vara lite politisk, så egentligen det enda hot vi ser, det är att vi måste värna assistansen. För det är en existensfråga för Kungsbyn. Allt annat kan vi hantera. Och ni kan tro att det ångar i Västerås, men tro mig att det är ute på Kungsbyn det händer, och det är där det börjar koka. Stort tack!